Rickard Wallin, laget har haft ett möte idag på morgonen med anledning av det som hände med Stefan Lee. Vad sa ni? Nej, vi samlade väl ihop gruppen bara och de som ville fick möjligheten i så fall att avstå träningen. Men det var inget som kände att man vann något på det, utan jag tror alla ville ut och svettas lite och försöka hitta tillbaka till vardagen. Det var många som var tagna när vi kom ner hit i morse och det kändes, om inte meningslöst, så i alla fall tungt att gå ut på isen idag. Men trots allt så går livet vidare, vare sig man vill eller inte. Det kommer bli mer hockey och det blir vardag igen trots allt, även fast det sådär ofattbart kan inträffa. Du kände Stefan sedan många år tillbaka? Ja, jag kände om inte Stefan väl så i alla fall kände honom och hade en enorm respekt för honom. Och det var en sån här kille som ingen tyckte illa om eller hade något ont att säga om, oavsett om han var medspelare eller motspelare. Så Hockey Sverige blev lite sämre igår, kändes det som. Man vet hur mycket, eller jag vet i alla fall, hur mycket han uppskattar sin familj och sina barn. Och man tänker såklart på dem och kan inte ens sätta sig in i hur de måste känna. Finns det faror med att spela ishockey i Ryssland och färdas inrikes där? Ja, uppenbarligen så har det i alla fall funnits det. Och jag är väl fel person att uttala mig om flygsäkerheten i KHL, men man har hört lite stories om lite skräckresor från vissa håll och kanter, och man tycker att de varningarna borde ju ha renderat i att det skulle vara bättre flygsäkerhet. Och det känns ju helt ofattbart att ett helt lag bara försvinner sådär. Man kan liksom inte ta in det riktigt, tror jag, utan det är nog den största tragedin inom hockeyn som jag har varit med om. Tack ska du ha, Rickard. Tack.